Tjena YouTube. YouTube! Välkomna till en ny Rocket League-video. Nu förlorar vi igen. Ja, jag trodde vi hade lunch break. Alltså YouTube, vi har, alltså nu är det 10 matcher igen, så det måste vara en ny säsong. Men gillar ni Rocket League allihopa? Dra en tumme upp. Ta den. Gilla videon allihopa. Kolla här, alltså jag gör ju allting. Jag gör ju allt. Alltså jävla tur nu nuddar du bollen. All right, men vi har inte vunnit en Rocket League match på typ 5 avsnitt, så att nu är det dags för dig att vinna. Har vi inte? Jag tror inte det. Oj, är det mål igen? Ja. Nej, du failade. Alltså jag missade. Hur? Jag vet inte, du nog. Helt ärligt, jag vet inte hur jag missade. Nej, tar du målet? Ja. Nej. Det är hemma nu va? Mm. Och jag är hemma, vad är du? Du kör in i mig hela tiden. Jag har inte kört in dig en enda gång. Jo. Ta den, det är din boll. Ja, du kommer mål här då. Nej. Ta den nu, kom igen så. Nu då. Du, vad är du? Borde gå Rocket League-skola. Jag behöver inte gå Rocket League-skola. Ja, du behöver typ det. Jag gör för fan allt. Alltså mina knappar vägrar fixa, jag tittar alltid på bollen. Så, mål. Snyggt mål. Har inte du gjort målen? Nej. Det är din. Är det min? Du sa vad alltså, du vet ju att jag är fruktansvärt superdålig på det här. Jag är fruktansvärt superdålig på det här. Hur ska någon boll vara min? Kom igen nu då. Efter så många matcher du har kört så borde du vara bra. Ja, efter så många matcher du har kört så borde du vara bra. Jag är ju bra. Ja, fel mål. Gjorde jag? Han missade ändå. Noob. Oj, nu får jag med hem. Bra jobbat. Alltså jag kommer förlora min rank om jag kör med dig. Du har ingen rank ens. Nej, men jag kommer ju få min rank. Och då kommer du kommer få din vanliga rank, menar du? Jag är platinum. Mm. Jag är platinum och du är brons. Alltså grejen är att du är typ guld. Kan en guld göra så här då? Ja, exakt. Exakt. Det var ju det jag menade, passningen. Det var det, va? Ja, men det var det. Det var ju passningen jag menade. Ohoho! Kebab! He does it again. Vad fan gjorde du ens? Var det ens snyggt? Vad gör du ens? Jag hoppade bakåt. Där har vi ju nu. Ja, vi får se. Alltså, du gör självmål igen. Nej då. Så. Alltså, du gör ju fan ingenting. Men jag vet inte vad jag ska göra. Oh my god. Vi möter nog Silvers nu tror jag. Man märker på att, alltså, att detta är typ Silvers. Och du liksom... Tror du den eller? Ariel. Nej, det är ingen. Det är din. Vad hände? Har du sett en sån save innan, Kebbe, eller? Jag såg inte vad som hände. Det var i målet och jag savade den. Snälla, gör någonting nu. Nej. Ta det. Fel håll. Nej, det är rätt håll. Jag kommer här nu. Mannen. Två mål till, kom igen. Ja, de här är inga bra rankar för att, alltså jag märker det. Jag är så dålig så jag märker när folk är ytterst dåliga. De missade det, gubbe. Alla missade det. Nej, du skämtar. Vadå? Men sätt den i mål. Ja, så. Varför säger du så varje gång för att det är säkert? Nej. Hur kan du stå 7-3? Jag fattar inte. Jag vet inte vad som har hänt med dig. Med mig? Ja, du har blivit riktigt dålig. Är det inte dig det har hänt åt mig? Nej, jag har alltid varit dålig. Nej, jag är inte så dålig. Du är skitdålig. Nej, jag vet inte. Jag ska Ariel. Oj, snyggt där, Kebbe. Ja, det är ingen boost. alltså, de här är inga bra rankar. Inte en chans i världen. Jag är i mål igen. Det här, alltså, Kebbe säger att han är, vad är det, diamond eller vad säger du, platinum? Platinum. Om det här är silvers, då måste du erkänna att du är boostad. Om de här är silver så säger jag att jag är boostad, ja. De är platinum, båda två. De är skitdåliga. Det är för att jag är så grym och du är så dålig. Men alltså, så här är det.
Platinum är skitdåligt i så fall om dessa grabbar var platinum. Alltså det är ju fruktansvärt dåligt YouTube. Alltså det är ju skitdåliga spelare. Det här är Kebbe Platinums. De spelar som silver. Vinner du Kebbe? Visar det som bestämmer. Det är du som ska vara carry. Alltså jag kommer nog aldrig bli bra på det här. Alltså jag tror inte jag kan bli bra på det här. Nice. Nej. Synd. Kan vi vinna någon match eller? Nej. Det där är skillnad. De är bättre. Alltså det går inte att möta, det går inte att köra med dig. Jag är ledsen. Nej men skyll inte på mig. Hade du varit en duktig spelare hade du carryat. Jag är ledsen. Med din... Nej men kämpa du istället för att hålla på och grina. Det går typ inte att spela med dig. Vi har gjort 100 avsnitt. Och du har ju kunnat vinna innan. Du måste få en normal rank. Så. Det är det som fattar. Ja, du kan ju inte ens träffa bollen. Men jag var jättenära. Så, nu ska jag visa vad jag kan. Är du med? Okej. Okay. Vi ser vad jag kan. Alltså, va? Vad hände där? Hur fan kan det bli självmål? Kan vi gjort det självmål? Jag ska visa vad jag ska göra. Det är det roligaste jag sett. Aj, fan. Det är så du spelar, Kevin. Jag fattar inte hur den kunde gå in. Jag räddade den. Nu är det ditt mål, Kebbe. Om du missar det här, alltså. Ja, bra. Så, ja! Nej, det där självmålet går gå till historien. Kör nu, kom igen nu, Kebbe. Alltså, gör du någonting? Nej, jag har räddat bollen. Oh, kolla den! Så ja, Kebbe, kom igen. Nu kommer den till dig. Nej. Och fångar du den? Ja. Nej. Nej! Fan! Fan. Kör vi. Vi kan inte bara förlora allting när vi kör, eller? Nej, men, alltså, jag säger ju till. Vi har inte vunnit på flera veckor. Har vi inte vunnit en enda match på flera veckor? Jag tror inte det. Förra videon var det dock någon som sa att du och jag var lika bra. Ja, det var ju typ en av 10 000 kommentarer. Nej, vi behöver köra lite mer. En hemma, en uppe, typ. Ja, men jag kan inte fånga bollen eller göra mål. Nej, du kan inte göra så heller. Det är din. Nej, jag hoppar fel, alltså. Jag nuddar bollen. Nej, alltså, hur fan hoppar du högt upp? Jag hoppar alltid framåt, Kebbe. Det är din. Det där är mål. Nej, alltså, nu får du skärpa dig. Du har gjort självmål. Ja, de har skött på sin polare in i mål. Jag möter, alltså de här skulle jag säga är lite sämre än mig. Ja, så vill jag se. Sån hopp vill jag se. Eller jag är ganska sämre än mig. Wow, du gjorde någonting. Hej, det är bara jag som har gjort mål, chefen. Nej. Jo, det är bara jag som har gjort. Gjorde du ett mål? Ja. Kommer mål, är du med? Ja. Nej, det är din. Nej, jag flyger. Är det din, va? Är det min? Det är din. Nej, men du säger att det är din. Första touchen var min. Inte den andra, den sa jag var din. Ja, och men jag sket. Och du sökte ta den. Ja, du sketet är det. Du misslyckades att ta den. Det är skillnad på det. Precis som den där. Nej, nu får du ju faktiskt göra någonting. Men vad ska jag göra? Jag kan inte träffa bollen. Vi behöver mål. Ska jag göra det, eller? Snälla, skjut i mål. Bra. Jag som kan det ju. 24 sekunder nu måste du fixa mål. Ja, inlägg till dig, är du med? Jag vet inte hur jag ska. Nej, jag kan inte träffa. Sätter du den? Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte! Fan! Det var jag som gjorde mest mål. Jag ska bara säga det. Kan du vinna en match nu eller? Vi ska kolla rankerna. Ja, exakt. En guld, Kebbe. Alltså, YouTube, kan någon kommentera en Rocket League-guide-video? För att jag förstår inte hur jag kan vara så dålig efter typ. Hur många matcher kan vi ha kört? 50? Ja. 100? Jag blir fan inte bättre, alltså. Kan det vara någon setting jag har fel, Kebbe? De här är noobs. De här är noobs, ja. Snälla, kan du göra någonting bara den här matchen? Jag passar inte dig. Alltså jag hoppar för tidigt eller för sent. Varje runda, Kebbe. Alltså jag gör allting, nice. I vårt lag. Jag gjorde ju två mål förra matchen, Kebbe.
Alltså hur fan gjorde jag typ 7-8 mål mot dig när vi körde 1-on-1? Jag fattar inte det. Nej, jag kan inte träffa bollen. Det är tur att jag har dig. Tell me what you need, tell me every morning. Det är din, Kevin. Ja, inlägg. Nej, jag missar. Alltså, jag har ingen kontroll. Jag svär. Jag har ingen kontroll på min bil. Hur fan vann du en turnering? Jag hade velat se video på den. Finns video uppe. Jag har ingen boost. Nej, det är en mål. Nej, skärpning nu. Kolla. Jag passar dig. Jag köper den. Oh my god. Jag lovar. Nej, jag svär att du inte hade satt den där. Jo, det hade jag. Det är din. Nej, det är inte min. Jag kan inte styra bilen. Nej. Nej, alltså. De får betala för jag ska köra med dig. Men grejen är att när vi började spela så spelade du bra. Men alltså, nu vet jag inte vad du gör. Alltså, helt ärligt. Jag gör typ ingenting. Nej, du skit. Jag fattar inte vad du håller på med. Nej, jag bara går runt och kollar på vad du gör. Jag måste ju anpassa mig efter dig. Ja, så. Bra. Nice. Varsågod. Ja, jag vet. Jag är skitdålig alltså. Ingen boost. Jag vet inte, jag hoppar. Jag måste nog kolla så här tips och tricks. Jag vet vilka jävla knappar jag ska ta. My god. Alltså, jag tror jag klickar fel varje gång jag försöker träffa någonting. Nej. Ja, det är för att du hoppar fel. Nej, kolla. Du går på varenda boll och hoppar och missar bollen. Nu får du stå hemma eller stå upp eller göra någonting. Men jag kan inte. Ska jag stå i mål? Jag kan inte ens hoppa ordentligt. Alltså en går upp, en går ner. En går upp, en går ner. Nu går jag upp och du stannar du hemma. Tar du den? Ja. Oh, nice. Nej, jag ger upp. Jag vet inte, jag ska. Nej, snälla, sätt in den. Nej. Gör mål? Nej, för jag har ingen boost! Nej, vi hinner inte. Oh my god, Rocket League alltså. Men jag vet inte vad jag ska göra, Kevin, du gör inte heller mål. Alltså. Vi ska kolla ranken här, de här var tournament vinner med, så de borde ju vara bra va? Alltså, va? Alltså, Platinum Kevin kanske är Platinum då, men alla Platinum är skitdåliga. Alltså, YouTube, kan alla bara kommentera saker man borde tänka på? För alltid när jag hoppar så missar jag bollen. Varför jag har samma färg som en i deras lag? Ser du att båda vi har gröna bilar? Ja, jag vet inte. Jättekonstigt. Båda vi har gröna? Why? Jag ser ju knappt skillnad på vem jag spelar med. Vem är du? Jag är blå. Nej, kanske inte boll träffar jag! Nej, alltså. Fan! Ja, alltså, jag kan inte styra den luften heller. Är det mål? Ja. Ja, nice, snyggt. Hur fan styr man den i luften, Kebbe? Jag fattar inte. Styr bara i luften. Ha det gött. Nice. Kanske vi vinner. Ja, vi måste ju vinna. Nej, jag kan inte hoppa på bollen, jag svär. Nej, alltså jag hoppar förbi bollen varje gång, Kebbe. Jag missar den. De är i målen, va? Nej, nu gör de kanske. Nej, nu kör vi. Ja. En liten lobbchip över där och det blir... Kanske nice. Det blir mål! Nu får du göra lite comeback efter de dåliga matcherna, snyggt! Bara swisha mig sen. Vad? Du skyller mig två middagar. Där. Wow. Hopolax. Jäkla kul målgest han hade. Åh, nej! Fan med! Vilken noob! Jag kan inte. Alltså jag försöker lära mig att flyga alltså. Nej, jag failade. Jag failade den. Oh my god, vad dåligt. Vad gjorde du? Nej, jag missade den bara. Fan, 3-2. Jag missade den med. Nej, jag gör självmål. Svär. Ja. Nej, men nästan. Det var mitt fel. Alltså nu står det 3-3. Vi kommer förlora denna med. Ja, jag kör. Nu är det mål. Nej, alltså. Alltså, den är på vår sida nu. Nej, alltså jag kan inte hoppa upp. Nu är jag mål igen. Nej. Nej, bra. Oh! Nice. Men, jag svär, Kevin. Alltså, jag har träffat en enda boll. Ja, jag fick den på tailen. Blir det mål, eller? Nej! Nej. Ja, overtime. Ja.
men alltså vad jag åker min gud, alltså, jag förstår inte vad jag gör. Alltså det är någonting jag gör fel alltså. Ja, jag kör. Så, och sen så har vi ett vinnande mål. Ja, nice. Wow. Nice. Alltså jättebra fingervis. Vi ska kolla på vad det är för ranker. Alltså jag måste gå någon liksom. Jag vet inte alltså. Jag är så fruktansvärt dålig. Kan snälla folk bara kommentera videos jag kan titta på eller tips för att jag gör någonting fel när jag hoppar. Så att jag, alltså, grejen är att jag kör det här hur mycket som helst men jag träffar inte bollarna ändå. Så det är någonting fundamentalt jag gör fel när jag spelar. Alltså, du kan ju kolla på mig bara. Nej, men du är inte heller så jävla duktig. Sluta. Gilla allihopa, kommentera med broccoli-grejer. För det gillar ju att titta på det. Så jag antar att du tycker det är kul när jag är så jävla kass med. Så att sådär. Yep. Vi hörs allihopa. Tack för att du har tittat. Vi ses alla. Bye bye.